Då så, då var vi tillbaka igen. Mer painkiller. Allt ser ut att vara som det ska. Vi var på... The Tower. Där kom något stort. Tog han vägen nu? Han bara flög förbi. Här kommer han igen. Okej. Bara jag eller tror han tok mycket stryk? Vad är det då? Han tog vägen. Där. Tar han inte mer stryk längre? Hans livsmätare är tom. Då är det något annat vi måste göra. Men alltså, det där var ju rättvist. Okej, du är välkommen tillbaka när du vill. Ja, så någon sorts fas 2 då, så försvinner hela tornet. Man ramlar ner och dör. Och det är rättvist. Får vi försöka ruska ut hur man undviker det. Helt enkelt. Jag ska plocka ammot och... Det ser ut som att han har en jätteeldboll här. Så hoppar vi hit, så hoppar vi dit. Det här är alltså ammunition till kulsprutan. Den vill jag att man ska använda då kanske. Ja, när ett livsmätare är tom. Jag förstår inte riktigt. Det funkar bara att skjuta på honom den här gången med. Han har en jäkligt stor mun den här grabben. Okej. Ja, fine. Nu vet jag vad man ska göra. Fortfarande inte helt säker på vad heter det, hur det funkar när golvet försvinner. Man, vi överlevde ju den här gången. Det kan inte finnas någon hälsa här i alla fall, så att får vi försöka snåla med det vi har. Vi ser vart på vägen. Alltid lika förvånad när något så stort kan gömma sig. Oh, hoppa. Blåser gör det i alla fall, det hörs. Så. Då... kommer stället rasa när han kommer landa här. Mycket sidledsvandrande circle strafe. Hade vi någon liv här, tror jag, eller?
Någonstans. Aj, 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 det verkar inte så. Så allt det här på ett liv, så att säga. Det är en rolig boss, ja. Men det är väldigt mycket trasiga torn här, bara så att... Lite svårt att röra på mig, känner jag. Han har arkitekturen på sin sida. Inga hälsobonusar finns, så att man får ju... I alla fall inte vad jag har sett, så att man får ju försöka... Snåla och inte ta så mycket stryk. Var jag armoret där eller? Vi tar det först. Första fasen borde man kunna ta hagelbössan, så kan man spara kulsprutan till senare. Lite nyfiken på hur många våningar ner man ska. Nu ska vi se vad tog han vägen. Får akta sig från kanten också tydligen. Ingen aning om vart han kommer ifrån. Nu kommer han uppifrån i alla fall, för livsmätaren ser tom ut. Hur man ska undvika att ta stryk när man ramlar ner, det fattar jag inte. Ja. Men där är ju jag. Måste jag ta den innan jag dör? Kom igen. Ja. Jesus. Nu börjar det rasa för mycket grejer igen. Det är verkligen skit överallt på golvet här. Man kanske kunde gömma sig bakom pelarna, men det verkar inte riktigt funka. Så vill jag inte stå så nära. Det är som alla andra bossar, man får dö ett par gånger innan man lär sig hur det funkar. Så, nu ramlar vi ner en gång till. Shit, det är här man åker tokfast bland... Ruiner och grejer. Finns det något liv här? Nej, alltså. Skärp dig. Om hur man undviker saker och ting här heller. Bossen är så snabb, känner jag. Och så är det skräp överallt som vanligt. Är det en våning till så är det ju tokkört. Jo. Fyra våningar då. Hälsa på andra våningen. Får man inte gå för nära kanten, för då dyker han upp och sprutar eld på en. Här typ. Jag vill helst att han ska flyga över, för det verkar vara lättast att träffa honom då. Bra, en gång till sådär, så blir det kanoners.
Jag ska stå i mitten bara helt enkelt för att se var han dyker upp någonstans. Då får den så här kometiska anden istället. Ja, nu kommer han ramlandes här i mitten. Koncentration. Alltså det är svårt. Man kommer i kappen på noll timme, så det är svårt att liksom ducka undan allting, känner jag. Kommer ju allt det här. Så när man väl har börjat backa så rasar det en pelare och sen kan man inte komma längre åt det hållet. Så kommer han i kapp och så... Ja, ni fattar. Det är inte bra. Ja, nu var vi fast igen. Fallet. Det finns liv där borta bakom statyn. Så vi bara kommer ner hit utan att ta så mycket stryk, så kanske. Alla streamar idag, va? Så du kan välja att raka hej vilt. Hur tar man sig igenom det här utan att ta stryk överhuvudtaget? Jag stannar i mitten. Jag har 4 i din lista. Ja, då blir det jobbigt om man ska hänga med 4 pers. Nej, nu står du där borta. Ja, det kan du få fortsätta med. Att du ska komma flygande, vet du. Precis så, ja. Livsmätaren är tom. Så vi kan plocka upp lite grejer. Innan han kommer. Hej. Dagens ilandsproblem. Åh, hipp hipp. Dagens ilandsproblem. Okej, nu måste jag plocka upp livet här innan han dör med, så att jag får med mig det till nästa våning. Får inte ta för mycket stryk. Ja, då var vi färdiga med den. Nu fick jag typ inget av ammot på den här våningen. Men vi får se. Håller sig i mitten då, så kanske man slipper alla de här störande stengrejerna. Och då blir det svårt att undvika det där istället. Så hur man än gör, men titta här, vet du.
hur man än gör så blir det fel. Okej, nu ska vi se. Ner, och så ska vi ha en staty någonstans med liv bakom. Nähä! Men alltså... Det måste ju finnas något sätt. Det kan man inte se här vilka kort man hade. Det kanske är något. Trodde jag i alla fall att jag hade en massa liv när jag... Så, nu ska vi se. Var han där borta nyss? Se om vi hinner fram till lådan innan vi kraschar ner. Gud. Det måste ju vara ett speedkort. Jag har för mig att jag fick ett kort som jag fattar halvstryk. Halvskada heter det i och för sig. Den där attacken jag tycker är lite orättvis. Alltså, det är ju hopplöst. Okej. Okay. Det här är inte heller bra. Okej, okay, coolt. Hopp. Det var första gången. Någonsin. Vi får starta upp det han här. Det är lite udda. Det har funkat galant hittills. Varför ska du börja göra så här nu? Wow. En gång är ingen gång. Det är sånt händer som min hjärna direkt går igång och undrar varför och vad kan jag göra för att undvika det nästa gång. Vi får se. Men nu är du tillbaka igen i alla fall. Ser ut att funka. Det är just den här fallskadegrejen man undrar om man kan undvika på den vänster. Jag har ni sagt 40 gånger. Jo, min med mannen. Man blir ändå nyfiken. Men alltså, kan du sluta göra den där just? Nej, det kan du ju såklart inte. Jag kommer bevisligen inte undan tillräckligt snabbt. Händer en gång så är det bara en hiccup. Oh. Ja, jag har ju kommit förbi det läget där det hände liksom många gånger. Så att, eller många gånger ska jag inte säga, men ett par gånger.
Nej, det var ju bra. Varför springer du inte fram och tillbaka sådär varje gång? Gör ingenting, typ. Alltså, från 147 till 88 i liv. Det är mycket skada, alltså. Nu kanske man kan gömma sig. De här pelarna kan man väl ändå inte slå sönder, va? Han verkar kunna grilla rätt igenom. De fyller där bort. Ja, nu är det. Samla lite liv. Eller säga lite ammo här. Bränna eldbollar du har där då. Grabben. Nu. Det här kan ju inte vara bra. Måste jag paja alla statyerna kanske? Det var så enkelt. Det är svårt. Han fick ju fullt liv av dem i alla fall, så att vi får försöka paja dem. För så här kan han inte hålla på. Bara förstöra en varje gång. Var kommer den här fighten utav 40 år ungefär? Ska jag få dig att paja dem? Eller vad är planen här? Varför gick den förra sönder? Vill jag ju ha i alla fall. Då måste jag ta dem i en viss ordning. Kan det vara så enkelt kanske? Händer det? Händer ingenting. Flyger ju flis från dem, men de pajar ju aldrig. Vinklar den där elden helt fantastiskt. Många vinklar liksom. Ska jag skjuta på dem när han fyller på livet kanske? Får vi faktiskt spara lite på missilerna, känner jag. För de gör rätt mycket stryk de här. Det är bra. Wow. Kom inte in hit. Det här vill jag ha som min fristad.
Är statyn sönder eller är den inte sönder? Han verkar inte få fullt liv den här gången, så att... Då får han ju ett x antal liv per staty. Ju fler som är paj, desto mindre får han. Vi ser, vart är vi en staty? Vi måste ju stå vid en staty när det börjar bli dags, så att säga. De är här borta, då ska vi stå här borta. Tydligen använt korten. Så om vi står här så kan vi nog knäppa två kanske. Så bra, ska vi se här. Kan jag knäppa den här. Och den där. Nice, bra. Då har vi två till här. Nej, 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 inte ta stryk. Träffa snabbt. Ja, vad har vi någon kvar nu? Det måste vara en kvar. Det kanske inte. Jag kan inte se någon. Nej, vi vann där. Gött. Fick du ditt eländes mjäk. Gött. Story! Is that Alistair? It was. When did he get here? And how did you manage this? Wait. Where's Lucifer? Daniel, you just killed Alistair. Lucifer won't be far behind. Let's go! Wait. Oh, it's me! It's Asmodeus! Är han här? We got a problem. We think Lucifer is on his way. Why do you think that? He just killed Alistair. What? Asmodeus, why are you here? Have more armies moved? Well done, Daniel. Well done. I knew you were powerful. I knew you were strong. But I never expected this. Jaha. Been such a valuable asset in this war. You don't think it's over now, do you? You're not hiding in this world, are you? No, not exactly. What are you doing here then? I dig graves. Okay. Plot twist. Bakom henne, den fegisen. Ska man
rädda tjejen man precis har träffat nu då. Well done. Va? Du igen? Where are they? He's taken her back to hell. What? We knew they were using the graves to enter this world, but we didn't think Lucifer himself was involved. Hmm. In any event, you're just lucky he didn't take you. I'm going after him. No, you're not. You've passed your test. Let's go. I said I'm going after them. This isn't over yet. I'm not finished. You have no idea what it's like down there. You've never seen anything like it. And once you're down there, you can't leave. You'll never come back again. Catherine is waiting for you. Let's go. Tell Catherine not to wait. I'm not coming. I don't think you understand. It's... Oh, that's rich. I don't understand. No, you don't understand, Samael. I don't care about this anymore. I should have been sent there in the first place, but instead, you left me to fight for my survival in this place. I didn't deserve this. You and him both know it. Lucifer isn't finished yet. When he regroups, he'll be back to attack again. What then? Are you gonna send me back here to deal with it again? This isn't over, Samael. It isn't even close. I'm gonna stop this. I'm gonna stop this once and for all. Now, show me where the gates of hell are. Have you been affected that much by the souls you've absorbed? So be it. You've chosen your destiny. Here. You'll have to battle your way in. And once you enter, you won't be able to leave. The gates are heavily guarded from the inside to keep those damned to hell. In hell. Hey, don't worry about me. Attityden är du inget fel på. Kapitel 5. Bana 1. Kyrkogård. Det är samma som första. Har vi sprungit ett helt varv? Okej, det här är första banan. Men det står ju kapitel 5, right? Sparar över katakomberna här. Yes. Nej, vi har börjat om. En gång till. Jo, vi har börjat om. Vilket betyder att rädda tjejen. Det är expansionen. För att avsluta med så kör vi expansionen. Battle out of hell. Man kunde ju inte komma ut. Någon ljuger i det här spelet. This will start a new game. All levels will be locked again. Are you sure you want to exit your current game and start a new one? Yes, eftersom vi kom tillbaka till bana 1. Do you want to delete all your black tarot cards and scores? Bra fråga. Nej, kan vi lära behålla? Kör vi på normal svårighetsgrad? Okej. Ser ut som en psykopatsjuk kanin ungefär. I of all creatures know a liar when I hear
rätt likt råttan där. Bäver. Now drop the gun. It's been too long since I had such a worthy subject to torture. Fall, and a new one will rule. Stay back, or I'll kill you where you stand. Hey, sister. Oh, need that little kid. Point that thing. Sorry, I thought you were. Alistair. Yeah, I got that. That was a pretty good trick back there, by the way. It saved our asses. Where'd you learn to do that? Later. It looks like we're not any closer to my... our goal than we were before. And just what is our goal at this point? To eliminate Alistair before his armies can attack Purgatory. But now that he knows we're after him, that's just gotten a whole lot harder. And I suppose that's my fault. Don't be ridiculous. Nobody, Samael, Lucifer, Alistair, or even me thought you'd make it this far. Quite an achievement for someone so new to the afterlife. Yeah, but not good enough. I need to take Alistair down before he can mass his attack. After I get rearmed, I need you to get me back into hell so I can make Alistair pay for what he's done to you and to me and what he's about to do to all the souls in Purgatory. There is no way back into hell, Daniel. The only gate was in the monastery. And that's gone. Why don't you just do that little trick of yours again? That little trick, as you call it, only works one way. What idiot would want to find a way into hell? Damn it, Eve. I know that Alistair and his forces aren't going to sit still. Doom guy? Put that big of a dent in his army. He was going to mount an attack on Purgatory, and I don't see any reason why those plans should have changed. And he's not gonna attack unless there's a back door for him and his armies to retreat through if the battle turns against them. They're cowards. The cowards always have a way out. I'm betting that by intercepting his minions as they come through into Purgatory, I can hold off his invasion long enough to find that door. Then, I'll show Alistair the meaning of torture and pain. Thing is, he knows I'm still here. And it's a sure bet he won't set foot in any place I've been before. He won't take me on unless he has the home field advantage. You've been here a lot longer than I have. You must have some idea where Alistair might send his advanced troops. Show me. There are so many places. Here, the orphanage. Orphanage? There are children in Purgatory? Of course. The souls of the young are generally neither good nor evil. They hang in the balance, and therefore, end up trapped in Purgatory. Eventually, most are sorted out and sent on their way. But some, the most tortured, remain here for all eternity. Many of them congregate at the orphanage. Why would Alistair's minions be interested in that place? The souls of children are easily manipulated. Alistair will find many willing followers there, and you'd best not think of them as children. If Alistair manages to corrupt them, they'll be as dangerous as any other creature you fought in Purgatory. Then I start at the orphanage.
can't make it right now. If we wait until morning... If we wait until morning, it might be too late to stop him. I know Alistair won't wait. I want you to stay here anyway. This is a battle I need to fight alone. Daniel! If you do manage to kill him, don't let any of his minions near him. Anything that comes into contact with him before his life energy is dissipated might absorb his power and take his place. You'll find yourself facing a new ruler of hell if that happens. Thanks for the warning. If I take out Alistair, I'll see you when it's over. If not, well, we won't have a whole lot of time for regrets, will we? Vi får väl se hur påklädd hon är när den är färdig. Battle out of hell. Barnhemmet. Ja. Hyfsad översättning. Okej. Okay. Save. Spara över där. B-O-O-H, episod 1. Oh, just det. Får inte... Tål inte vatten särskilt bra. Har vi 73 monster. Okej. Okay. Det måste man koncentrera sig för att gå i trappor. De här har ju inget uppe. De har ju ingenting. Det här vapnet får vi inget vidare. De har inga själar tydligen. Så det inte blir... Dyker inte upp några. Cordova, tack för bitsen. Det går bra. Precis spelat igenom grundspelet, så nu kör vi expansionen. Precis börjat första banan. Lite mer så här typ psykologisk skräck här. Badbollar och grejer. Leksaksgrisar. Expansionen är hittills lite bättre. Kvinnorna har mer kläder. Jopp. Känns definitivt som att de spelar lite mer på skräck än action just nu. Det här är någon sorts gigantiska spargrisar jag går och rånar. Här har vi både dockor och grejer. Och klia. Jag har bara det här vapnet, ja. Nu ska vi se. Jaha. Definitivt skumma saker. Jaha, kan vi fortsätta. Vad är det för barnhem egentligen? Det här är ju jätteskumt. Bibliotek. Okej, kan det vara logiskt? Barn behöver väl lära sig saker. Tog jag stryk av där då? Mitt i trappan. Oh. Här tål många skott, var det där. Ett barn med en kniv och sen blir det huvudlösa barn. Sånt här man får mardrömmar av.
Jo, blodiga dockor är en sån där sak jag tycker är oerhört obehagligt. För Flashback i Gearwalk. Ja, det vet jag inte riktigt vad det är heller. Jag antar att det involverar blodiga dockor av någon anledning. Ja, på något sätt. Det verkar som att de onda han hit först. Då provar vi väl att gå neråt istället. Ser rätt ut. Ammo och en save point, save spot. Let's do this. Spelare, svenskutvecklat spel som spelas bäst på mobila enheter men finns till Steam. Jag är inget jättefan av att spela på telefonen. Och det är ju... Fan, högg de mig med näsan? Jävla Pinocchios. Okej. Jag vill inte stå kvar där. De förlänger näsan och försöker peta på mig med den här. Snorungar. Pun intended. Vad ett lustigt sätt att anfalla på, måste jag ju säga. Här har de... Jag vet inte vad de har lekt, men det ser inte bra ut. Vad var det då? Okej, fair enough. Pinocchios! Någon sorts träskmonster? Läbbiga, japp. Definitivt. Oh, is. Nice. Kan vara bra att ha när det kommer några större sen. Jag tror jag ställer mig här borta kanske. Passa sig lite grann för fina har en tendens att spåna på en annars. Pålar. Nu kan vi påla saker. När vi har hittat den bössan, vill säga. Påla barn, vet du. Vad är det här för sorts barn hemma egentligen? Sånt här pysslar man inte med. Ge mig fanken på om jag öppnade ett barnhem. Och hade tortyrredskap i huset, då hade jag fått socialen så långt upp i stjärten så att det inte ens varit bekvämt längre. Tack och lov, svensk lagstiftning på vissa ämnen. Vad är det här? Var det de som exploderar innan? Alltså, de är många, vet du. Säckar över huppet. Så länge är det faktiskt ganska bra. Jag gillar stämningen. Jag gillar att det är lite annorlunda. Det här är shotgun. Och sen har jag den här klon. Den kan också skjuta ut någon sorts strålar slag. Jag vet inte vad det är. Sen har vi pålarna. Som man kan spetsa saker på. Det är vad jag har fått hittills. Sen vet jag inte om det finns något nytt i expansionen eller om... kommer att hitta samma gamla vanliga. Inte jag heller, men Gearwalker Device 6 är undantag. Simogo vet hur man gör spel för telefonen. Jag får kolla på det. Det finns Android också då, antar jag. Eller är det iPhone only? Nu ska vi se. Vi har... barn som tänder eld på sig själv. Vi har barn i potatissäckar som exploderar. Ja, det är inte bra det här. Sen huruvida
hagelbössan är biochockig, det kan jag inte riktigt svara på än. Så långt, jag vet inte, jag kommer inte ihåg så mycket av det lilla biochock jag har spelat. Rickard Firebrand, tjena snygging! Du är inte så jävla ful du heller. Välkommen till expansionen till Painkiller. Battle out of hell. Ja. Eftersom jag började råna barnens baggrisar så kan jag lika gärna fortsätta. Den där förbannade badbollen igen. Har vi gått ett helt varv runt igen va? Yes sir. Huh? Det kan faktiskt vara för enbart iOS. Men det finns som sagt även på Steam. Jag kollade upp det på Steam då. Jag har ju ingen iPhone. Jag hade iPhone förr. Ända upp till... Dude, what the fuck? Dude! Back off! Det går inte och... Han har sina fötter på ryggen. Har du dina fötter på ryggen? Kanske inte ska skjuta på dem. Har du någon lista på spel du ska köra eller är det lite vad du blir sugen på? Det är lite vad jag blir sugen på. Jag ska köra igenom alla spel i min Steam-backlog som jag vill spela. Sen ska jag spela om några spel jag tycker om. Detsamma gäller för konsolerna då. Så att det blir... Jag kommer göra lite som Hero. Jag kommer ha Straw Pals i min Discord-kanal där. Aj, fuck. När det börjar närma sig slutet på ett spel så får ni vara med och bestämma vad nästa blir. Väljer jag några olika så röstar vi. För det låter schysst att blanda in er lite grann så ni kanske får se det ni vill se. Och jag har väl typ sådär 250 spel jag vill spela så att det kommer att räcka ett tag. Som jag bara kör så här 2 timmar varje kväll. Så. Om jag får tag i en barnvakt så blir det mer Castlevania, ja. Men det ser lite mörkt ut på den fronten. Eller om kompiskvällen blir inställd så kör jag på fredagen. Men... Som sagt, det ser lite så där halvmörkt ut. Det är ingen som har riktigt nappat på att kunna vara barnvakt. Jaha. Men jag jobbar på att försöka få till det. Vad händer här nu då? Måste jag ha ihjäl det här miffot? I förra... Nu tar han stryk helt plötsligt. Fair enough. Behövde man locka hit honom? Eller behövde man döda allt annat först? Eller varför börjar han ta stryk nu helt plötsligt? Är det här något nytt eller? Kan inte få komma upp där då? Jag ska gå upp på pinnen. Det här är ett nytt vapen, ja. Den här eldkastaren fanns inte i... original. Gött, jag ska fixa matlåda och skit. Så lite lurk innan läggdags. Pro-tip är att inte lägga skiten i matlådan. Det blir så här tråkigt när man kommer till jobbet dagen efter. Första banan klar. Gött. Jag hittade 0 av 0 holy items och fick en guldstjärna. Det är bra jobbat. Card unlocking status. Never get hurt.
Låter ju som något man skulle kunna. Looney Park. Okej. Okay. Det låter galet. Uh-oh. Nu är det definitivt inte likt originalspelet längre. Det ser ju ganska coolt ut. Vi får bara se hur de lyckas. What the fuck? Clowner är ju populärt, ja. De kan skjuta, ser det ut som. Tjena Moto! Läget med dig ikväll? Håller på att våldföra mig på lite clowner. Har vi 144 fiender på banan. Det går bra. Jag spöade upp sista bossen i Painkiller och har nu börjat på expansionen. Battle Out of Hell. Och det här är bana 2. Så det går bra. Jag vet faktiskt inte hur många banor det är bara. Du tack, det är bra. Jag har uppgraderat mig till en AMD Ryzen idag, så jag sitter med det. Och vad är det för något? Det är någon sorts datortryn. AMD är väl grafikkort? Får gärna förklara vad det är för mig som inte riktigt förstår. Ska jag hoppa över där då, vill de? Där har vi något konstigt. Vi gör en save och så gör vi ett försök. Åh, herregud, det gick ju hur lätt som helst. Vad ska vi se här? Det här är ju creep. Är det en processor? Okej. Man vill ju så här första gången man stöter på finnar gå nära och se vad det är, men då tar man ju stryk. Men det här ser ut att vara någon sorts marionettdockor. Jag har slut på... Aj då. Det var ju inte riktigt bra. En riktigt slitdjur. Bra. Då håller den väl ett tag, hoppas jag. Väldigt udda musik också, måste jag säga. Jag har frångått det här typ metalmusiken till förmån av någon sorts... Jag vet inte riktigt vilken kategori det här skulle gå i, men... Det är inte ren metal i alla fall. Vad är det här för jävla karusell? Vad fan, sen sätter sågblad i en karusell? Det är tokigt. Var det rätt i pungen? Syntes inte. Hoppas den håller 5 år precis som den förra. Det är lite min strategi med det. Jag är som sån att jag... Oh, titta där. Hur kommer jag dit? Jag köper en ny dator ungefär var 6:e år. Vare sig det riktigt behövs eller inte. Så att man liksom hänger med lite grann i utvecklingen. För jag är inte den typen som orkar hålla på uppgradera det gamla liksom och skruva och ha mig. Alltså nu vill jag verkligen ut och ha den där grejen. Det är ju liv och armor, jag behöver det.
Måste ju nästan hoppa dit på den vänster. Vi fortsätter. Där har vi liv också. Nice, då tar vi det. Se vad det här är för skitkarusell. Det är elektriska stolar. Oh boy. Det är ju väldigt coolt. Om Liseberg har en attraktion där det ser ut som elektriska stolar fast det inte är det då på riktigt då naturligtvis. Det ser skräck karuseller. Mm. Jag ska nog upp här va? Eller inte. Jo, prövar vi ett annat håll. Aha, man ska in i de här kulorna mellan varmen. Nu kan man gå in här. Vad är det här då? Det är zombies här fulla med giftgas tydligen. Då får vi... De kastar gasgranater och grejer med. De ser så här sjuka och smittsamma ut. Gladare Tivoli-musiken. Visar på att det är nu vi ska upp för den här långa gången här borta. Well, kommer det mer clowner? Och mer såna. Spånar visst lite överallt med. Och såna här. Ja, hela blandningen. Japp, varje gång det kommer en strid så blir det stridsmusik. De har lång räckvidd på sina eldbollar, de här grabbarna. Missa på så nära håll då. Tre gånger. Det är alltså eldbollar. De skjuter iväg. Det är inte bara andas eld som... Okej, men då förstår jag varför jag tar skada hela tiden. På den här save pointen, precis som i Silent Hill. Då känner du dig som hemma då, med andra ord. Definitivt en intressant bana det här. Jaha.
Nej, nu ska vi åka bergochdalbana. Uh-oh. Det här kan ju aldrig sluta bra. Aldrig någonsin. Till någonstans. Hjälp. Det är så att hemma blir åksjuk av på riktigt. Jag ser ingenting om vad jag är eller vad jag gör eller någonting. Eller vart fienderna är. Att jag vet att jag kan inte röra mig framåt eller bakåt, så jag kan inte ducka någonting heller direkt. Så, oh my god, vi får då bara skjuta på det vi kan se då, så hoppas på att vi är vid liv när vi kommer fram. Vart är det när vi ska någonstans? Rakt uppåt. Det här bör de inte bygga på Liseberg. Ja, så ska vi neråt, såklart. Det här går ju pjäser dåligt, gör det. Ja. Det går liksom inte direkt att förutspå vart man är på väg heller. Det är en kraftig kurva här borta. Här fick vi dem i alla fall. Wow. Nu ger sig fanken på att det skulle dyka upp en berg- och dalbana, men det var inte... Det var inte vad jag ville skulle dyka upp direkt. Fördelen att den är lång. När man är på Liseberg så tycker man ju ofta att det tar slut alldeles för fort. Det här går ju bara vidare och vidare hela tiden. Och in i skallen här, det kan ju inte vara. Här slår man ju skallen i rälsen. Vi rakt uppåt igen. Det här är ju inte klokt. Paris jul. Var ska detta då sluta någonstans? Där slår skallen rätt i tänderna. Jaha, nu fick vi god mode mitt i alltihop. Ja. Känns inte riktigt som rätt tillfälle. Fine. Kan vi leva med det? Nu är vi uppe i skylten där vi var från början. Och där var banan slut. Hopp, det var ju ett spännande slut. Inga vidare bra stats. Nu ser det alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då är vi inte färdig idag. Det kommer ta ungefär 2 kvällar till då. Så efter imorgon kväll kan jag göra en straw poll åt er, så med lite spel ni kan välja på. Så har ni lite tid på er att rösta med. Nu ska vi se. Labbet alltså. Nej, jo, den vill jag spara på. Orphanage, Looney Park och Lab. Sniper's dream weapon is in your hands now. Remember you can use Zoom key to safely kill from a distance.
Det här är också nytt. Det fanns inga snipers i originalspelet. Då måste jag kolla vad är zoom-knappen för något. Zoom är Z. Det var ju frenetiskt logiskt verkligen. Snabba projektiler. Och den är zoomad in tills man trycker på Z igen. Vem, var och varför skjuter på mig? Där uppe, okej. Okay. Det här är också någon sorts sniper pålebössa. Det är som pål, vad sa vi att det skulle kallas? Stakkastare, pål, stake thrower, pålkastare. Jag har mitt guldfiskminne. Jag har 173 fiender. Så där uppe har vi en. Vi måste alltså ha alla här innan vi kan vandra vidare. Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Så kanske de heter jag. Det gör de inte, det vet jag. Det finns fiender kvar. Frågan är vart. Antagligen ut där uppe någon gång sen. Okej. Vi kan gärna få ge er till känna så jag vet vart ni är. Där inne, what the fuck? Genom fönstret, säger jag. Oj. Vad är det här? Ser som en fiskskål med blod i på en fet man. Ja, intressant. Försöka se vad det är i fiskskålen där. En skalle antagligen. Hörru. Du får inte till någon hjälp. De har pistoler och skjuter fort. Alternative fire på den här då. Det är två träffar helt plötsligt. Vad var det i nu då? Det ser ut som en vanlig skalle bara. Vanligt huvud. Nu frågar jag vad som hänt med dem eftersom de behöver ha skallen i en fiskskål full med blod. Man gissar på att det är sånt vi inte kommer få reda på. Pengar. Det ser ju lite ut som vanliga människor i alla fall. Det är ju sådana här tillfällen man önskar att man hade manual. Se om det stod där i. Man får inga manualer på Steam. Oj, här var massa ammo.
fega bakom hörnet taktiken. Nej, då får man köpa på Good Old Games om man vill ha något sånt. Så de har manualer och sånt där. Vad fan håller ni på med den här miffon? Vem vinner? Det går liksom inte att särskilja dem på någon vänster. Jag verkar inte riktigt vara så bra på det här. Får hjälpa dem lite. Okej. Det gick att gå upp för den. Det kändes lite brant, eller så var det faktiskt meningen att man skulle göra det. Kanske var meningen, för nu kommer man ju hit bort. Det var nog meningen, men det var väl inte så mycket att göra över kanske. Vad nu? Jaha, nu måste vi snipa. Vilket nummer har den bössan då? Och så Z. Stannade du din jäkel? Till många äldre spel, ja. Det var lite deras grej när de bytte namn. Gamla spel som fick jag felfritt. De har alltid extra lull som behind the scenes, tjosan och manualer. Det låter som en bra affärsidé. Sen bytte de namn till GOG istället för Good Old Games och började sälja allt möjligt och försvann väl det kravet. Det var synd. What the f... Ja, nu. Kom den klischen med. Sexiga sköterskor med alldeles för stora sprutor. Oj. Okej, snyggt pålat. Där kan man dra alla möjliga snuskiga skämt med, så vi ska låta bli det. De går sådär härligt kissnödigt också. Gör de alltid det? Mer ammo till hagelbössan, tack. Nej, vad bra. Detta spel, included goodies, manual 40 pages, 4 HD wallpapers, soundtrack, avatarer, artworks. Fast wallpapers, avatarer och artwork, det är väl inte så intressant. Okej, artwork kan vara intressant, men det andra känns... Nej. Det här har jag faktiskt inte använt så mycket. Wallpapers, de brukar ju vara rätt fula och går inte att använda till något. Vad var det mer? Avatarer? Nej. Det låter inte ens lockande. Manualen och artwork kan ju vara okej. Vad heter typ då? Art kan vara intressant, ja, och jag har ofta använt de wallpapers jag har fått därifrån till lite klara spelprojekt. Okej, okay, coolt. Skönt att de kommer till användning då. Det är främst manualen och soundtracket som är intressant, den resten är en bonus. Det är ju inte dyrare än på Steam heller. Så anledningen till att jag inte har det är för att jag vill ha allt på ett ställe liksom.
Facebook och hålla på med massa olika konton. Vad vill de här typerna egentligen? Självklart kunde man inte stå kvar där. Precis samma här. Och Steam har ju typ allt. Inte allt gammalt, men de har ju det mesta jag har letat efter i alla fall. Idag köpte jag faktiskt Quake och Quake 2. För det också spel jag vill köra i streaming kvällar framöver. Oj. De har också... Jag tror jag spelade Quake 2 förut, men ettan missade jag nog av någon anledning. Då köpte jag dem, för de var billiga på Steam. Det var typ 15 spänn spelet. Snyggt, jag håller helt med dig om det. Vad är poängen här då, höll jag på att säga. Upp, ettan är svindra eller vad är det? Mm. Jag startar upp det som det var, det såg inte så jävla härligt ut. Men det finns ju lite så här, man kan piffa upp med någon patch sådär så det går att köra i vettig upplösning i alla fall. Så här 600x400 eller vad det är för litet för mig nu för tiden. Det går inte, jag får ögonproblem. Så det fanns något program som heter Quake Spasm man kunde köra det igenom för att liksom hotta upp det lite grann. Kan man spränga bort gallret? Japp! De här ska man antagligen skjuta i magen. Där har vi 100 hitpoints. Köpte Quake också nyligen, det var någon Bethesda Super Bundle. Mm. Jag antar att du fick Doom och Doom 2. Jag kommer bara tänka på Terror på Elm Street när jag ser de här. Men det är ju också en ställning liksom. Skärp dig kvinna. Ska vara för stegen tror jag. Så ni kan ju se fram emot Quake någon gång med, framöver. Är det en sån här stege som ska krångla igen? Armor, nice, nice, nice. Japp, yep, Doom, Hexen, Quake, Commander Keen. Alla de är bra. Speciellt Doom. Det är så bra. Uh-oh. Aj, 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 aj. Det kanske fanns en smartare väg ner. Kanske. Vad vet jag. Det här känns ju inte hagelbössan i sitt esse direkt. Hexen är också tokigt bra. Commander Keen är rätt skönt spel, men det... Oj. Slut på ammo, stå inte still. Och så vidare, och så vidare. Bara någonting med ammo kvar. Inte den. Den. Ja. Jag får använda den då. Nu skjuter den på varandra, då skulle jag ge fasen att störa dem.
inte riktigt fattat vad de har labbet till, vad det är de undersöker. Men... Wolfenstein får man ju inte glömma, nej. Känns som att det var liksom det som började alltihop. Commander Keen var i och för sig först, men det var väl Wolfenstein som gjorde det populärt med shooters. Sen kom Doom och allting spårade ur. Har ni läst boken? Masters of Doom. Om id Software och killarna som gjorde det här. Spelar du Wolfenstein som barn? Commander Keen? Spelar inte som barn. Men jag provar några av dem lite senare. Fast några spel som körde Tank som var före Wolfenstein. Gjorde det säkert. Men jag kan inte minnas vad det var. Men alltså, kan vi ta slut snart? Jag håller på att dö. Ja. Jag ser kompassen in i portalen. Ja, ska spränga den här grejen då kanske. Backa lite först. Vad var det i den då? Guld och en trampolin eller något? What the fuck? Jag ska upp dit. Jag vill skjuta igenom de här sjuksköterskorna först. Jag gillar verkligen hur de hänger sig på väggen sådär. När man skjuter dem med pålar. Jag tror jag har sagt det i varenda streamen så länge, men jag gillar det verkligen. Det är en schysst effekt. Så, bra. Hover Tank 3D. Kommer lätt spela Wolfenstein 3D och Keen i streamen om de väljer sen. Så får folk följa med i min nostalgi och... Sign me up. Var köper man biljetterna? Okej. Det var visst ingen låda man kunde ha sönder. Och rätt i väggen. Du med. Hepp. Helt gratis. Då så. Count me in. Vad händer nu? Nu börjar lådan brinna där borta här plötsligt. Är det bra eller dåligt? Nu gick den sönder. Nu är det bara så här trampolin där igen. Japp, så bara se vart ska vi? Antagligen... Hitåt visar jag på. Det är så här. Okej, så vi har gärna alltihop så börjar den här brinna och så får vi en trampolin till. Predictable AF. Då har vi ett holy item, men den behöver man ju liksom inte. Inte riktigt vad de gör i och för sig. Nu ska vi se, vad händer här då? Rakt upp här, var kommer man då? Upp så kanske jag. Japp. Kommer vi igen. På röret då kanske. Nej. Jo. Så inte får röra väggen.
kommer upp på det röret. Men kan vi ta och hoppa av så är det bra. Tack. Hipp. Man måste ha lite fart framåt, men det får inte vara mycket. Eller så gör jag bara helt fel. Så kan det också vara. Kan vi stå där på och bara hoppa liksom vanligt, tack. Så hoppar vi. Så är det bra, tack. Nej. Och så slår man i huvudet igen. Det ska vara så bökigt. Och så stör jag på att om jag hoppar så kan jag inte styra i luften. Det är så van vi från alla andra spel. Där hade vi något. Det här var sjukt irriterande. Man kommer ju verkligen ingenstans. Lite luftstyrning hade ju inte varit helt fel. Men att det var så snåla. Nu flyger jag över röret istället. Så där ja, nice, bra. Save point, tack. Ska vi gå balansgång? Oj, där har vi den. Gött mos. Var ska vi då? Nu kommer det fiender någonstans ifrån. Men vart är de nu? Wow! Fråga och du ska få svar, eller vad är det de brukar säga? Ask and you shall receive. Fula grejer när de dricker något och sen sprutar de giftgas. Jag vet inte riktigt vad de gör, men jag antar att de ska sticka mig med sprutan. Men de har aldrig fått komma tillräckligt nära. Nu ser det ut, att vara väldigt långt ner, men det ser ut att vara vatten längst ner. Nej, det var en stege. Och så. Går vi på stegen. Kanske vi överlever hela vägen ner. En sån här radioaktiv bassäng. Det är någon sorts fisk där i alla fall. Ska man simma? Ska man gå på vattnet? Ja, Jesus. Uh-oh. Det är jag nog inte. Jag tror jag har kortet som gör att jag går fortare just nu. Jag vågar ju liksom inte stanna och titta bakåt heller, så vi kubbar på. Vad är det värsta som kan hända liksom? Det är kul att jag går på vattnet, för det här ser definitivt ut som vatten. Visst. Ja, man kan frysa dem. Dra åt helsike, törsk. Vad är det för fel på er? Ni är ju sådana djuphavsfiskar, ni ska inte vara här omkring. Kommer ju fler.
Uh-oh. Vad är det här då? Jätterobotspindlar? Skumma grejer. Vi är färdiga. Nu är tillbaka, vi börjar, ja. Var kommer vi upp någonstans? Vi klättrar ju precis upp. Fine. Vi ser. Ja, det var nog den sista banan för idag. Eller för ikväll. Vi ser vad nästa bana heter. Finish the level using bolt gun only. Ja, det var ju helt misslyckat. Nej, nu hoppar vi över bana 4. Level not available on this difficulty. Spännande. Oj, här har vi massa kort. Soulcatch, leech souls from a distance. Det låter bra. Souls stay longer, det är också bra. Souls provide more health, det är också bra. Morph into demon form at every 50 souls. Increased initial health to 150. Base health capacity to 150. Double the ammo. Alltså den måste man ju ha. Double the amount of hidden wealth. You can use golden cards 2 times. You can use golden cards 3 times. Health generation when you're dying. Så vad är det här? Låste jag upp allt när jag... Är det här sådana här passiva grejer då? Den vill jag ha. Här, tack. Vad vill jag ha mer? Souls provide more health. Leech souls from a distance. Den låter bra, den tar vi. Perfect. Dead City. Vi bara kolla vad det är för något, så ska jag hoppa i säng sen så jag inte är zombie på jobbet imorgon. Storstan. Höghus och gammaldags pelare. Då tar vi slänga iväg en save. Just det, vi hoppar över bana 4. Förstår varför de inte finns på alla svårighetsgrader. Det är precis som Hercules. Då finns de säkert bara på de svårare svårighetsgraderna. Men det var väl det. Så efter imorgon kväll så ska jag försöka knoppa ihop en straw poll med lite olika spel som ni kan få välja på eller rösta på. Och ja, ni får sova gott helt enkelt, för det ska jag göra. Tack för att ni tittade. Hej hej!